Då var det en ny jävla måndag. Ha? Fan vad fint. Och idag har vi mängder att göra. Eller ja, ganska mycket att göra. Fältet är färdigt. Redo att skördas. Jag tänkte att det är dags att vi planterar lite trän också. Om det hinns med i frame. För att vi har två fält och harva och så idag. Faktiskt. Vårat nya fält där borta också är inte harvat eller sått. Så det är... Man kan väl säga att det är fullt upp idag ändå då. Så vi får se. Hinns det med i slutet så blir det lite trädplantering också. Men... ja, vad fan, det borde där fan innas med, eller? Man får vara lite optimistisk inemellan också. Vi börjar med att hänga på tjaja på den här då. Och så ska vi se, så kan vi ställa upp den jäveln här då. Sen får vi hyra en tröska. Vi ska kolla shoppen också. Får icke glömmas, den skulle vi köpt. Oh my god. Den är grym. Den är stor. Den är mega. Men vi har inte råd. Det var synd. Vi ska ha en tröska och vi ska inte ha den för att den är värdgas. Frågan är, ska vi testa någon annan? Forden? Nej. Usch, vad den såg ut. Jag vet inte vad det var. Nej, vi kör den här. Jag vet att den fungerar. Jag vet att den är bra. Vänta lite. Den är billig. Vi kör working speed 10 istället. 8. 10. Det blir jättebra. Hyr. Kalasbra. Get to the shop. Ah, 612 spänn för att hyra den. Det är billigt! Hoppas alla har en fantastisk vecka i alla fall. Jag vet att jag har haft det. Eller har haft. Jo, ja, nu är det ju helg när jag spelar in det här så att jag har haft en bra vecka. Ja, ni fattar. Ni fattar. Det är high life. Vet du. Fortfarande lite... Jag känner fan fortfarande lite... Åh, jag är dum i huvudet nu. Känner fortfarande lite av den här jävla förkylningen. Alltså, jag... Det är fan kränkt på riktigt. Inte kränkt kanske, men jag hatar att vara sjuk. Det är fan det värsta som finns. Man känner sig liksom så här, jaha. Ja, kan inte göra ett jävla skett. Man orkar liksom fan ingenting. Jag vet inte när jag hade feber, herregud. Jävlar. Men skit i det. Ska vi inte älta nu? Det fältet ska skördas. Sen är ju frågan vad vi ska så för någonting. Jag tror att vi kör spannmål på båda. Så vi kör nog kanske korn på ena och så kör vi köra vete igen. Då kanske vi ska köra korn på det här vetefältet nu då som vi ska skörda. Och så kör vi vete på det nya fältet. Så gör vi. Det låter som en jävligt bra plan. Riktigt bra plan. Sen är det ju liksom samla upp pengar till kanske inte till korna i första hand. Ja, kanske. Skulle behöva avverka lite skog igen kanske också. Och sålt lite mer trän. Ja. Ja. Ja, vi får se. Jag ska göra mitt snabbaste. Jag tror att halmet här, jag kommer nog inte... Och jävlar. Jag kommer inte hyra en balpress för att ta hand om det här lilla halmet som blir från det här fältet. Det känns inte riktigt värt det, tänker jag. Så att jag kommer skita i att det blir halm här nu helt enkelt. Och så får det bara bli så helt enkelt. Men det här känns som att vi kommer få ut ganska mycket. Den är redan 15%. Ett bra jävla fält här. Vi måste spraya gräsåkrarna också. Innan det är för sent.
Det får inte glömmas. Det blir fan med mycket. Det blir ingen träförsäljning idag. Eller, nej, precis. Träförsäljning, nej. Blir det nog fan inte. Men det här känns ändå som att det blir ganska mycket vete. Tyckte det var så väldigt litet fält. Det är ett ganska litet fält, men... det är ett väldigt bra fält. Det har skötts bra, det här fältet. Måste ha gjort. Nu skulle man ju haft på då Chopped Straw-moddet. Så att vi la på ett lager med gödning på en jävla gång. Det hade ju varit himla fiffigt. Jag vill lasta av här då. Nej, kunde vi inte backa det lite då. Kul att det blir så mycket. Jag är lite sugen på att tömma lite ner i silon idag, bara för att se vart fan man får ut skiten. Jag vet fortfarande inte det. Jag fattar fortfarande inte hur man får ut någonting ur den jävla silon, alltså. Vi får se lite vad dagen har att erbjuda. Det har redan gått en timme, vet du. Redan en timme. Bara borta. Herregud. Tiden går fort när man kör på gånger 10. Åh, hej. Så ja. Nej, men jag kör på med det här. Jag kör en liten timelapse på skiten. Så blir det gör bra. Så är nog det här gjort på ett kick, skulle jag kunna tänka mig. Vad säger du? Hepp, hepp. Bra det här, men jag känner mig nästan lite snål nu, för att jag det känns som det är ganska mycket halm. Jag vill nog faktiskt, oj jävlar, full kärra. Jag vill nog faktiskt samla upp det ändå och sälja det, för det är, alltså, som vi såg i förra avsnittet, det är ändå säkert 2000 spänn minst. Det är ganska mycket. Det är ju inte vad det kostar att hyra en balpress i alla fall. Då har vi 150 liter där. Den ska oavsett lämnas tillbaka. Tack för det. Sen tror jag fan med att vi tar och hyr det, alltså. Balpressar. Det är ju typ ingenting, liksom. Ja, för fan. Combinations. Hyr.
Kanske ska köpa det kittet snart. Nej, jag tror inte jag vill köpa det. För att det är lite för litet kit egentligen för att köpa. Det är jävligt bra. Men om man köper så vill man nog kanske ha lite bättre grejer. Det är ju inte, alltså, det är ju inte hållbart i längden. Känns det som i alla fall. Åh jävlar. Den är stor den kärran alltså. Svårt att se. Det borde väl vara här någonstans. Det här tippar vi. Har ni allt? Gjorde ni fan mig. Era öppna hönor. Frågan är ju bara, hur kommer jag åt de sista litrarna där nu? Oj. Frågan är bara, vad håller jag på med just nu? Varför skulle jag... Så, det blir väl bra. Jag vet inte hur jag får ut skiten. Ska man göra någonting med den här eller? Är inte det en sån här? Fyller man på här eller vad liksom? Vart? Vart är liksom själva ut? Jag vet fortfarande inte det, faktiskt. Jag vet inte. Det är 150 liter vete som är fast här någonstans nu. Kan jag inte klättra upp där? Kan jag klättra upp för stegar i det här spelet, eller? Nej. Det där är ju en lampa. Ja. Det var bara att klicka på den. Ah, okej. Okay. Men varför skulle man vilja ha den nere för? Ja, jag kan ju ligga nere. Ja, då hade jag lite rätt i alla fall. Det var häftigt. Det gillar jag. Sånt där gillar jag. Ja, då har vi 150 liter som ligger jättefint där. Bara väntar. Skit i det så länge. Vi har inte tid. Oj. Vi har inte tid att hålla på och fippla med såna här jävla grejer. Vi har mycket att göra. Inte tid för sånt här. Vi har inte tid. Vi måste bala skiten. Vi måste... Så också. Frågan är om... Bara för att spara tid så skulle man egentligen kunna sälja det. Såmaskinen och... såmaskinen ja, och harven. Harven kan vara bra att ha om vi ska göra nya fält någon gång i och för sig. Men såmaskinen skulle man kunna sälja egentligen. Och köpa casen som är en direktsådd. Då behöver man inte harva och sen så. Plus att den är bredare också. Bara för att aktivisera lite. Men kanske till nästa skörd. Vi har inte råd nu. Jag tror inte vi får så mycket pengar för den såmaskinen heller. Så att det finns inga peningar. Jag är fattig bonddräng. Men jag lever ändå. Som han sa, den gamla Alfred. Jag är inte ens bonddräng, jag är ju för fan bonde på riktigt. Eller bonde på riktigt är jag inte, men... Jag är ju... Det är ju min gård, så jag är ju inte bonddräng. Det var så jag menade. Jag är ju ingen bonde på riktigt. Nej, det gör jag ju faktiskt inte. Nu ska vi se. Då har vi fäll ut. Vi ska... köra den på driftposition. Bra. Och vi ska slå på. Vi ska sänka pickup. Och sen kör vi. Den här skulle vi kanske tagit från andra hållet. Nej, det går nog fint. Då blir det lite halmbalar idag igen. Vad roligt. Jag satt den här så att den kan köra lite fortare än 10 kanske. Effektivisera lite till. Liksom, får hända lite grejer här nu. Måste hända mycket grejer.
Och det här jag var rädd för, att det här skulle ta jättelång tid. Det är så... Vad heter det? Små, eller de är väl inte jättesmå egentligen, men de är väldigt hett. Eftersom att tröskan är så jävla liten så blir det ju väldigt hett. Men vi får ta allt det här krångliga först. Kommer det kanske inte vara så där supernoggrann heller. I och för sig. Man kan ju... Ja, men typ in i det hörnet där. Till exempel. Nej, jag tänker inte liksom krångla med det. Utan då kör vi hellre. Åh, oh, hej. Åh, oh, oj, oj, oj. Så ja. Ja, men det känns ändå bra det här. Ja, men det kommer bli mycket bal. Herregud. Det kommer bli en jävla massa balar. Hur mycket bal som helst. Nej, inte hur mycket som helst. Du fattar. Oj. Nu är klockan 12. Herregud, klockan 12 redan. Oh, jag får nog gå upp tidigare på dagen. Om man ska få ihop de här dagarna. 8 ställer jag på. Man kan väl ställa det på till och med klockan 6 eller klockan 7 tror jag. Klockan 7 kanske man ska köra. Så blir det inte så jävla stressigt. Eller? Vad vet jag? Vad vet jag? Men det vi samlar ihop det nu. För det första. Det skulle jag nog säga. Det är turkfiaten. Jag skulle säga att vi behöver en traktor till. Framförallt för att köra skogsfjärran. Och turkfiaten väger 7 ton. Det måste vara så att. Den kan hantera, med de jävla hjulvikterna, så kan den hantera skogskärran fan så mycket bättre. Det måste vara så. Så att jag kommer satsa på att tjäna ihop 10 papp. Så att vi kan underlätta skogshanteringen lite. Vi måste spraya, ja det är viktigare än att så faktiskt idag. Spraya gräsfälten för att... Sen är det för sent. Och det är inte bra. It's all about the prioritization of the farm. Djuren är prio 1. Ah, prio 2 kanske. 3. Det är inte så jävla noga med djuren. Djur dör på gården. Så är det. Men skogen... Jag får snart tid att vara lite i skogen igen. Så att det blir lite variation ändå. Eftersom det blir väldigt, väldigt samma. Så åker jag runt och balar halm liksom. Precis som förra avsnittet. Men skit i det. Det är skit som måste göras. Vad tänkte jag på... Det blir ju fan mycket balar ändå. Det blir nästan en hel kärra. Det är ju mer än 2000 spänn det här. Säkert. Nu är det i maj. Nu har väl priset gått ner lite grann. Jag tror det är bäst i typ januari någon gång. Ja, det märker vi. Vi får se. Vi ses om en liten stund i alla fall. We'll be right back.
Då ska vi se. Det var bra pris idag ändå. Så att jag är ändå glad att jag gjorde det här. Måste jag säga. Oj. Jaha. Nu säljer de sista också då. Ja. Fan. Lättvärt. Lättvärt. Då lämnar vi tillbaka de här. Ja. Tillbaka. Ja. Perfekt. Då drar vi tillbaka till gården. Och så är det spray time. Spray time. Produktiva fält är A och O. Så vi måste se till så att vi har maximalt med yield på allting. Annars så går det åt helvete. Jag tror att den står där inne. Ja, ah, vi har öppet band alltså. Ja, ah, fuck it. Fuck it. Mm, där var han. Och den är full med gödsel. Då kan vi säkert göra så att vi börjar med att spraya här och så fyller vi på innan vi åker bort helt enkelt. För att komma rätt så långt med det här. Om inte jag minns helt fel. Är det två vänder bara? Fan vad bra. Fan vad bra. Kan det vara så att vi kanske hinner harva fälterna i alla fall? Mm. Det hade varit jävligt gött om vi fick ner grödor så fort som det bara gick egentligen. Det tar ett litet tag innan det växer. Färdigt. Så att säga. Frågan är om vi inte ska utöka den här gräsåken lite grann. Ta lite yta från gårdsplanen. Vill egentligen inte göra det, men man skulle nog fan kunna ta lite grann ändå faktiskt. Jag tror inte att det gör så jättemycket egentligen. Nej, vi kan göra så här faktiskt. Nu när vi ändå inte har sått någonting här så kan vi bara blåsa på bort hit. Ta den här lilla sprätten. Och så sprayar vi det också. Så behöver man inte ha det här tyngandes över den sen. Man har glömt det här. Eller behöver stressa eller få liksom dåligt samvete att man inte har gjort det här. Det känns som att det kanske blir mer än en grässkör till. På det här. Jag hade velat göra en selage egentligen. En selage hade varit väldigt trevligt. Jag har fortfarande inte testat om det går att göra en selage av de här småbalarna. Men jag skulle väl kunna tänka mig att det inte går. Egentligen, det borde gå att slå in dem. Kan man ju tycka. Det ska väl inte vara några konstigheter egentligen. Men jag vet inte, jag måste testa det. Känner jag. I sådana fall kan man ju hyra en sån här jävla extractor, eller vad heter de? Skulle man ju kunna hyra egentligen. Och bara stå och mata gräsbal in i den. Det blir ju ett jävla pyssel, men ja. What you gonna do? Eller så låter man dem ligga. Nej, fan, låter dem ligga. Ja, det är ju mycket småbal. Alternativet är ju att ha en annan balpress. Jag har ju i och för sig... Jag har ju faktiskt lite moddade balpressar. Som inte är så där jättestora. 125 balar kan du i alla fall slå in. Det vet jag ju. Så att det skulle man ju kunna göra. Egentligen. Hyra en större balpress. Det kanske hade varit något. För ensilage. Där snackar vi. Ett med cash. Väldigt mycket mer. Ja, som sagt. Fåran kommer ju inte behöva gräs på ett tag nu. Känns det ju så. Så att vi har ju lätt råd att köra ensilage. En grässkörd. Och korna lär ju inte hända till nästa gång vi ska skörda gräs. Tänker jag. Det var nog lite ambitiöst av mig att tro det. Däremot så tänkte jag att jag kan ju ändå spara höet. Men...
kan ju hellre fixa lite ensilage. Sälja det. Jag har billiga balpressar installerade. Det är ju bara den här inplastningen då. Men det kan man ju ta den som plastar in i efterhand. Inte extra. Oj, där blir det krock. Bra åt helvete. Det där kommer de inte lösa. Jag vet inte. Jag vet inte riktigt. Jo, men den som du kör i efterhand som plastar in. Den funkar ju. Den är inte så jävla dyr att hyra, tänker jag. Det kan den väl inte vara. Då är det ju sen bara lasta upp balarna. Som är problemet. Då skulle jag behöva en frontlastare. Och jag tror att 125 balar klarar nog den här lilla Fergusonen. Oj, oj, oj. Det är tur att Aina kommer här nu och reder upp situationen. Nej, han drar bara. Okej. Ja, det där ser inte bra ut. Helvete, grabbar. Ja. Jag ska inte åt det hållet nog mer idag. Det är väl planen. Då var allt det nödvändigaste gjort. Då kan jag börja harva. Så eventuellt så lite fält också. Fan vad skoj. Fan vad skoj. Då hann jag med det. Hur man är tidseffektiv. 4000 är det vi har. Jag skulle ju placera ut ett växthus också. Man ligger och tuggar lite inkomster i bakgrunden. Då måste jag ha en vattentrailer. Och där det gick bet på det. Men det är nog en ganska bra grej att skaffa ganska snart. Ett växthus. Bara ligger och tuggar massa inkomst. Snart tankar den här jävla traktorn också. Ja, men ett växthus. Ja, fast det är ganska dyrt med växthus också. Det är ju ganska dyrt. Så jag vet inte. Vi får väl se vad tiden hinner med här. Tjoff, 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 tjoff. Ja, men harva, det här går fort. Det är bra bredd på den här harvan. Det som inte är så bra bredd på, det är ju såmaskinen. Den är ändå hyfsad. Får jag ändå säga. Jag hade velat ta bort den här konstiga formen. Vi kanske ska sätta koladan där. Nej. Nej. Nej, nej, nej. Nej, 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 nej. Eller? Nej. Nej, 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 nej. Det blir mycket bättre där. På gräsåken. Det får vara en lite konstig form på den. Heter det? Den här åken. Det är som det är. Inte mycket jag kan göra åt saker. Jag kan ju göra något åt saker, men inte just nu. Inte något som jag vill göra åt saker. Ja, men det här går fort. Det här går fort. Jag har snart betat av de här två fälterna. Så vi ses när jag är borta och kopplar på såmaskinen. Då blir det åka av. Då jävlar. Jag tror vi kör korn här och så kör vi vete på det andra fältet. Det blir nog succé. Skulle jag vilja påstå i alla fall. Åh, hej och åh. Jag tror det blir bra. Det tror jag.
Sådär då. Då har vi i alla fall med det. Vi kommer inte hinna så allting, men jag ska fan mig så gräset här i alla fall. För att då kommer det... nu ska vi se. Det kommer vara redo att klippa. Det kommer vara första redostadiet liksom. När det andra gräset är på andra växtstadiet. Och då kommer det komma ikapp. Ja, det, ni som fattar, det fattar. Jag vet hur jag tänker i alla fall. Det var väldigt flummigt förklarat, men då kommer de komma ikapp varandra i alla fall. Så då kommer jag inte stå där sen med... Du, var den direkt sådd den här jävla maskinen? Nej, det var den inte, va? Är den det? Nej. Eller? Tänker det som att den faktiskt skrev över lite gräs där borta. Jag har inte gjort det här helt i onödan nu, eller? Alltså, harvat de andra fälterna då. Jag har gjort det. Det får vi ju verkligen hoppas att jag inte har gjort. Vi kan nog... kan... snika in oss där. Så. Lyft på skiten. Och så... och så kör vi den sista biten där. Så. Så behöver vi aldrig in med en såmaskin där igen. Aldrig någonsin. Ja, det blev en liten expansion där. Det fick bli så. Jag fick lite feeling. Jag tänkte, fuck it. Då blir det inga frön i backen idag heller. Men nästa gång så blir ju det första som händer. Oj jävlar, den är så jävla kort dragstång på den här. Åh, hej och hå. Så. Ja, kan ju för sig gärna låta traktorn stå här då för att vi ska ha ut såmaskinen direkt. Nästa avsnitt. Äggen, ja vi har fan med snart en hel pall också. Fan vad bra. Då har vi lite ägg att sälja. Och hönorna, de borde ha ganska mycket mat nu, eller? Ja, fan, det är så de klarar sig. Det är fullt med höns. Det betyder att de inte kan föröka sig. Jag ska nog inte sälja några på ett tag. Men vi kan ju göra oss av med ett gäng sen. De är 4 månader. 6 månader. Jag tror inte... äldre än 6 månader kan föröka sig. Okej. Okay. De kan föröka sig då. Frågan är om vi ska sälja ett gäng sådana. Och ändå inte 1200 spänn. Jag tror vi gör det. För att vi har ju 60, där är ju 60 hönor som är 6 månader. Så att, ja, gör vi. Vi säljer dem. Så kommer de föröka sig. Perfekt, så har vi snurr på det hela tiden. Det blir alldeles lysande. Ja, det blir lite mindre äggproduktion nu då, men... fan. Det är värt att sälja så. Jo, fan, det är ju ändå en gratis inkomst. Gratis inkomst blir det ju mer eller mindre. Att de förökar sig liksom. Så att det måste vi hålla snurr på hela tiden. Hur står det till med våra får då? Vi har... ja, de förökar sig snart. Fan vad skoj. Totalt 21 000.
Ja, om man köper 60 stycken. Har vi 6. Då får vi snart. Är det 6 stycken? Ja. Då får vi snart 6 får till. Och de här rökar sig inte snart. Ja, men det är bra. Det är bra. Det händer grejer. De har ju... Oj, jävlar. Exploderat här bland gräset. De har ju gräs och de klarar sig. Det kan nog inte vara några större konstigheter, tror jag. Hoppas jag i alla fall. Men, vad fan. Jag tror vi känner oss nöjda där för dagen. Produktivt, ja. Väldigt produktivt avsnitt. Inte så mycket cash in, men potentiella pengar på väg rätt in. Jag ska kolla hur vi ligger till med ensilagebiten. För som sagt, jag vet att jag har lite bollpressar. Vi har ju den till exempel. 95 hästkrafter kräver den. Inte så bra. Rotokutt. Den kräver 90. Den kräver 100. Jag ska se, jag har lite andra bollpressar. Som gör rundbollar. Rotokutt. Varför heter den rotokatt? Det låter ju som att den klipper gräs. 90 hästkrafter. Vi ska se i och för sig. Vad fan är det den jag har? Har 85. Jag skulle tro att det går att köra den ändå. Nej, jag vet inte om den är direkt så. Eftersom att... Är det någon som kan ryska eller vad fan det är? Så kan jag väl säga om den är direkt så eller inte. Den borde vara direkt sådd eftersom att den kräver 85 hästkrafter. Egentligen, kan jag tycka. Skitsamma. Fan tänkte jag på. Jo, jag tror i och för sig att det kommer gå att köra en sån 90 hästars ballpress. 95. Fuck. Den är ju bra för att det här är ju fyrkantsbalar. Den gör liksom 180 balar. 95 kan vara lite pushigt. Hur är det? Men den är bra. Den är jävligt bra, vet du. Tänk att kunna göra sådana bollar. Och så plasta in dem. Men. Då kommer ju också problemet. Ja, men. Zoomy, då får vi väl köra superstrength. På just de balarna. Den gången. Vi har inte pengar till en liksom frontlastare. Jag tycker det är konstigt att inte liksom följde med någon frontlastare till den egentligen. Det kanske är de här. Small Classics. Nej. Nej. Det är inte den jag har. Det fanns ingenting. Fanns det någon... kombinationer på den som jag har, eller? Jag får mig att kolla det och det fanns ingen till den. Den är det 165, va? Ja, det är det. Nej, det går inte att trycka på kombinationer. Det var lite synd. För att det hade ju varit fiffigare att ha. De är ju lite billigare. De här. Det kan hända att det kanske passar. Jag får nästan testa det. Jag får se om det passar med de här. Så får vi se helt enkelt. Det kanske är... Är det quickie på de här eller? Den känns ju som att den hade gjort sig jävligt fint. På den liksom. Jag testar det. Så får vi se. För i sådana fall är det ju 1100 för en frontlastare istället för 7000. Det blir ju en helt annan grej liksom. Oj, här var en massa jävla... Blade support for helmet. Okej. Okay. Det blir säkert skitbra. Vi testar. Jag ska prova. Jag ska testa mig fram. Ni får ha en fantastisk vecka allihopa. Så hörs och syns vi. Have it.